först verkligen. Åh, fy fan. Mamma. Tänk om det inte är någon San Francisco-bil. Åh, fy fan. Sväng höger, sedan sväng höger. Åh, gud. Nej, men du. Åh, fy fan. Svimma inte. Fota nu framåt istället, Anette. Åh, gud. Mitt hjärta, det bara dunkar. Men här är enkelriktat. Ja, man ska åka uppifrån och ner. Åh, fy fan. Jag såg något.